Hej Kim, här är min druid. Jag fixar en ganska fin transport på min druid. Jag hoppas verkligen du inte slutar. Vet du det? Det vore tråkigt om du slutar. Jag vet att det låter ganska själviskt av mig att säga sådär, men vad ska jag göra utan dig liksom? Jag har ingenting jag kan göra utan dig. Jo visst, jag klarar av vissa grejer utan det, men lite samma sak. Det är tråkigt livet utan dig. Jag vet att jag kan säga det lätt nu, men det är det. För min del är det det i alla fall. Jag har ingenting att göra liksom. Absolut ingenting. Jättetråkigt. Nu ska jag köra Proving Ground bara för att det är lika tråkigt det. Men jag har ingenting jag kan göra. Jag låter värsta nere och negativ, men jag är ganska nere. För jag har inte pratat med dig sen jag var på lång tid nu. Jag saknar faktiskt dig, så är det bara. Jag har ingen aning om vad jag ska göra utan dig ibland. Jo visst, jag har tagit arrangemang, men ska säga hur det kändes. Det kändes inte roligt alls. Det kändes bara tråkigt. Sen när jag varit invitad i din guild, då kände jag kanske jag kan komma tillbaka och raida med den jag gillar. Och jag gillar dig. Även om inte folk tror att jag gillar dig, så gillar jag dig. Även om inte jag sett dig i verkligheten, så gillar jag dig. Det kommer alltid att göra. Det spelar ingen roll vad folk tror och tänker och tycker. Jag har mitt tyck. Och jag kommer alltid tycka så om dig. Alltid. Det finns ingen tredje eller sista eller första eller någon annan. Så tycker jag. Jag tycker lika som jag tycker då. Du är världens snällaste person. Du förtjänar mycket mer än vad jag gör. Så är det bara. Det är självklarhet jag pratar om just nu, men jag vet inte vad jag ska göra i mitt liv utan dig. Så tragiskt är det faktiskt. Jag är så upptagen med Dotta, så jag vet inte vad jag ska säga. Kim är en underbar person, det skulle man kunna säga. Det är ju sant. Du är en underbar person. Att den skriver tillbaka till någon skitstövel som är, det fattar inte jag. Jag tycker jag är en riktig elak person. Du får säga att jag är elak. Vet du en sak? Jag kan inte sluta tänka på dig. Det är för mig omöjligt. Vad heter det när man inte kan slänga någonting? Det är typ soulbound, va? Det kanske inte är soulbound riktigt, men det känns så ibland. För jag kan inte glömma dig. Så jag har säkert 5 miljarder printscreen, men jag tänker inte lägga ut dem, men du fattar vad jag menar liksom. Nu får jag snart brons. Tänk att det här var så lätt. Tänk att jag tycker det här var jättesvårt, det här jag gör nu. Det klarar du galant. Det är konstigt. Vet ni som tittar att en tjej har tagit 30 vågor på det här på både level 90 och 100, och det har jag aldrig kunnat klara. Aldrig. Jag har inte ens klarat det på level 90 heller, då det var simpelt. Så mycket nob är jag. Jep. Och den här tjejen vill sluta, det vet jag varför, men jag tycker inte hon ska sluta, för hon är så jävla duktig.
tycker jag i alla fall. Nu har de sänkt questen. Nu behöver man inte ha silver, nu behöver man ha guld. Eller brons. Du Kim. Jag saknar faktiskt din röst. Och jag tycker du är legendarisk. Så det är så. Hoppas det var bra. Puss och krav på det. Finns ingen annan i mitt liv. Kommer aldrig att göra. Jag är avis på dig. Alla som får höra din vackra röst varenda dag. Det är jag faktiskt. Hörs.